Vi går till lopp 9 då, ett riktigt bra lopp måste jag säga. Jag tycker att V656 är nära på ett V75-lopp. Vi tittar på ett Stay the Night som vann ju ett försök på Bergsåker näst senast. Sen har vi bilderna på Solvalla här när han jagar Jelles Broline. Jelles Broline har ju gått fram som är 2 och 3 raka segrar på V75. Att han inte orkar följa Stay the Night, ja, han var överimponerad av honom, Daniel Wikberg, och tyckte att hästen bara blir värre och värre. Och han kom inte med på V75 senast, det fattas någon poäng när vi körde i januari. Men nu är han lite sugen att vara med igen om 2 veckor när vi kör, och därför så tar han ut honom. Han trodde att han skulle kunna hålla ut Elsväck och från spetsen. Ja, då ska de vara hemskt bra om de slår honom, berättar Daniel. Sen har vi då 2 Elsecco som kommer åt efter tävlingsuppehåll. Jag tror inte att han är så där våldsamt startsnabb. Tycker man har sett någon gånger i höstas att han har fått lite pengar på sig han också. Troligtvis där också är det väl så att man funderar på V75 som går om några veckor på Bergsåker. Då måste man ju göra en godkänd start inom 6 veckor. Men jag tar med honom ändå. 7 Star och Dynamite, ja, han var ju med i loppet som han med Longface vann på Bergsåker. Och han gick ju fort hela vägen in till mål han också, men kanske inte var lika speedig. Det gick ju 13,5 i alla fall, men efter mål där någon längd, då var han faktiskt 2. Så att Face var ju helt enkelt för bra den dagen. Men Star och Dynamite tror jag kan få revansch den här gången. Och Barfota, ja, det var ett måste tyckte Thomas Lönn, och Barfota runt om kan ju också vara ännu bättre tyckte han. 8 Quizzo de Gauthier galopperade till slut senast. Kände som han var slagen då. Ta med honom ändå. Sen har vi då 10 Rölleru som jag stångas på med, får man kalla det. Nu är han ju helt illa ute med 2 diskade i rad. Den tredje så är han ju oförställd i programrad och blir kval. Men om vi tittar på loppet senast, han var med på Bergsåker. Det var ju ett flexloppet där som han kom farande i, och på sista långsidan går han fort, men han har ju hoppat 2 gånger där, och så gjorde han det igen nu då. Lite underligt är det. Kändes ju som han var uppe utvändigt Star och Don Jones åkande sölf med honom. Star och Don Jones vann ju V75 efter den där starten, så att ja, nu blir det ett defensivt upplägg och inte körning för en 300 kvar, men jag är inte helt borta igen. Absolut, det kan vara en riktig luring att ha med om ni fyller på det här loppet, men lite långsökt där, men det får väl bli en, i alla fall en liten idé. Det är ju så att det kan bli körning mellan Stadio Night, Elsväck och Star och Dynamite, och framförallt Cruzinho som han inte brukar vara så blöt för att ladda med. Ja, 400 rader till våra tävlingar på fredag, sen är det faktiskt uppehåll en vecka, och tro det eller ej, att jag tror att vi i studion, vi som har varit med i december och januari, känner det ganska skönt. Men ibland är det ju kul med trav alldeles som oftast, och jag tror väl också att man tycker det. Men man får väl abstinens nästa fredag. Det är väl ingen större surrogat att sitta och se på Let's Dance, men man får väl prova med det. Vi blickar bakåt den här gången till ett kallblodslopp i våran lilla minnesarkiv. Och den här gången har vi hamnat på 1983. Och på 60-talet när jag började gick på trav, då var det ofta så att värmlänningarna kom upp med väldigt bra hästar. Vi hade ju då Arvid Stenbeck som körde åt Gustav Lennartssons kusiner och farbröder. Vi hade ju hästar som senare mera blev utslagna, men vi ska inte prata om dem för det är ju historia. Men det fanns en familj i Värmland som alltid haft bra hästar, och det är Haglundarna uppe i Hagfors. Vi hade Werner Haglund som födde upp Sätuelsa. Sätuelsa som rända Randy, Klarälven med flera. Och Tanvi hette väl en också. Och sen har den stammen levt vidare och finns ju numera nere i Bollnäs. Och Jenny RG har ju den här Sätuelsa på sin sida. Sen hade vi då på 60-talet också en förmärg som hette Aspnäs Blenda, som var riktigt duglig som tävlingshäst. Och eftersom när hon blev förmärg så lämnade hon i alla fall en del bra hästar. Och bland annat en som hette Minibest som Kalle Haglund körde. Jag tror Kalle Haglunds dotter har tidigare i alla fall haft ihop med Peter Sederin. Jag kan inte riktigt de där tvåbenta historierna, men en fyrbenta tycker jag mig kunna i alla fall. Och här kommer vi in 2 varv från mål. Det här var ett 3-1-lopp, och Minibest, Kalle Haglund, kommer ni få se överta ledningen. Ett varv är kvar och få han sen i släpptåg Lappnil. Så ett kul lopp var det, och jag minns det som igår. Nu när jag fick se bilderna, då kom jag ihåg hela loppet. Soldatslopp heter loppet, och ni får väl höra lite grann om det. Det var Paul Oskarsson på Bergsåker, en legend som vi hade, en mycket fin människa som hade den här soldat, och det var en värdig vinnare. Minibest, Kalle Haglund ifrån 1983, soldatslopp. Ha det så bra! År sedan Jämte med Minijana på utsidan, Minibest i tredje spår. Sedan i år så Stjärnkvarten, Skarvar Bäst Tormy,
Sedan är det Stjärnbäst med Minipolle på utsidan. Så är det Barrisons Nottrick och så avslutas fältet med favoriten nummer 8 Lapp Nils. Det är fortfarande Hambe. Manixen på utsidan och så är det Minibäst som går till attack. Tillsammans med Nixia. Så verkar det som både Nixia börjar tappa lite ut i tredje spår. Minibäst ser sig föranleden att gå framåt till fjärde spår. Men det är Hambe Manixen i täten. Sedan Jämte. Och så kommer de Minibäst upp till tätduon. Via fjärde spår. Och Nixia på insidan. Det är Minibäst som provar att överta ledningen och Hambe. Övertar. Andra varvet på 33 på Hambe. Det är Minibäst igen längs ledning. Så är det Hambe. Och så är Lapp Nils på väg framåt i tredje spår. Dryga 20 meter fram. Bakom Minibäst så har vi sedan Hambe, Nixia i andra par utvändigt utan rygg. Och så är det Manixen på innen. Så är det Minijana som får kaka på Lapp Nils. Som rundar konkurrenterna en efter en uppe som tvåa. Minijana och så galopp för Manixen. Snottrick har tagit upp sig femma. Men det är 650 meter från mål så är det Minibäst som har favoriten Lapp Nils en längd bakom. Han verkar lite trött. Istället kommer Minibolle fort upp som sexa. Första 500 på sista varvet gick på 32. Och det är Minibäst med Lapp Nils en längd bakom. Och så provar Lapp Nils en attack 350 meter från mål. Det är Minibäst med Lapp Nils på utsidan. 250 meter från mål så är det Minibäst Lapp Nils. Det är Minibäst Lapp Nils. Så är det galopp för Lapp Nils. Och 100 meter från mål så är det Minibäst som har en längdsledning. Lapp Nils ställer sig, men det är Minibäst som kommer att vinna soldatslopp. Ja, så blev det då en överraskning på V65-an och för den svarade Kalle Haglund bakom nummer 12 Minibäst. Och det här var debut för dig på Bergsåker, du har överhuvudtaget aldrig varit här förut. Nej, det var roligt att få komma hit och jag har aldrig varit i Sundsvall heller. Vilken härlig debut. Ja, det här var väldigt roligt, det är första gången ett V65-lopp också. Första gången du ställer upp på V65? Nej, första gången jag vinner ett V65-lopp. Första gången du vinner, ja. Och... Hade du några tankar på det här i förväg? Ja, jag trodde väl om man höll sig på backen så trodde jag nog på chans. För desto längre distans desto bättre. Han såg väldigt fin ut när han körde till ledningen varvet kvar. Mm. Ja, jag var rädd för att han skulle tro att det skulle vara slut, men han var väldigt bra. Och så kom då Lapp Nils upp. Vad tänkte du då? Ja, jag trodde nog att det skulle gå vägen, men man vet ju aldrig. Lapp Nils taktade du lite sista svängen, men du gjorde din också. Ja, lite grann, men det gjorde han flera gånger under loppet, så riktigt säker är han ju inte. Men på upploppet då känner du att det här gick i vägen. Jag önskar dig lycka till i fortsättningen, därför att i den här formen så lär man ta flera segrar till. Ja, jag hoppas verkligen att det ska bli så. Lycka till. Tack du. Segrar i soldatslopp, Minibäst Karl Haglund.